Hej! Vad fantastiskt roligt att få vara här. Det är ett tag sedan som Anders ställde frågan om jag ville komma och berätta om biosfärprogrammet i det här forumet, och det är såklart jag ville. Jag heter Johanna Maktaggart och jag jobbar som nationell koordinator för biosfärprogrammet i Sverige. Så min roll är att stötta utvecklingen av biosfärområden och att utveckla programmet som helhet, att få det att ta en, ska vi säga, en mer offensiv plats i Sverige när det handlar om biosfärområden som arenor för medskapande. Ja, just det. Jag tror jag har mikrofon på mig, men det är ju inga högtalare där. Nej, bra. Tack, då höjer jag rösten. Jättebra. Och sen har jag ett hemligt meddelande på datorn här. Batteriet är nästan urladdat. Ja, det kommer en assistans där. Okej, min bakgrund är, jag är född och uppvuxen i Mariestad. Så varit ute och sett mig omkring lite i världen och utbildade mig till ekolog faktiskt till slut. Jag läste väldigt, väldigt vitt och brett, men jag blev ekolog till slut på pappret. Och flyttade tillbaka till Mariestad för ett antal år sedan nu, och där fick jag ett väldigt spännande jobb. Jag blev anställd för att projektleda en förstudie för att bilda ett UNESCO biosfärområde. Har ni någon susning, vågar ni avslöja det? Har ni hört talas om biosfärområden tidigare? Ja, några stycken lite granna. Vad bra. När jag fick det här uppdraget då, 2005 startade det. Då hade jag ingen susning vad detta kunde vara egentligen. Jag förstod att det var någonting spännande, någonting positivt. Men vad det här skulle kunna innebära för ett område, det hade jag ingen aning om. Då var ju biosfärprogrammet väldigt anonymt i Sverige också. När jag började så hade vi egentligen inget biosfärområde heller. Så att det har varit en upptäcktsresa hela vägen fram. Så idag ska jag prata om biosfärprogrammet. Jag tänker börja i det stora och berätta om programmet och hur det har bildats och varför det finns till och lite vad man gör. Och sen kommer jag att prata om det specifika biosfärområdet Vänerskärgården med Kinnekulle, som jag ledde utvecklingen av fram till faktiskt i maj, då jag istället blev nationell koordinator på 100% för programmet. Blir några konkreta exempel och sen också lite sådär lärdomar ifrån detta. Så vad är det som händer i de här områdena och vad har vi lärt oss av det? Och sen hoppas jag på många bra frågor också. Eller jag hoppas på många frågor. Alla frågor är bra. Så om ni har frågor direkt så här när jag pratar så går det jättebra att ställa dem. För det är bättre att vi tar bort eventuella gråzoner och att ni får svar än att ni sitter och funderar på det resten av timmen här. Ja, då känner ni mig. UNESCOs biosfärprogram. Det är ett vetenskapligt program inom UNESCO, FN:s organ för kultur och utbildning och vetenskap. Det bildades i början på 70-talet. Det är 45-46 år gammalt. Det var egentligen ett svar på en global utmaning som gjorde att man bildade det här programmet. Och det var den stora förlusten av biologisk mångfald. På 60-talet så var det här globalt uppmärksammad angelägenhet i hela världen. Vad är det som händer i våra landskap och vad är det som händer med våra ekosystem och vår biologisk mångfald? Så ett antal forskare träffades i Paris 1969. Och de hade ju uppgift från FN att försöka hitta ett sätt att adressera den här utmaningen på. De gnuggade sina geniknölar och sen så sa de: vi tror att det är riktigt bra att vi inrättar ett program med det här som fokus. Och så gjorde de det. Och så gick det några år. Men de var inte riktigt sådär att vi kan ju inte bara sitta här i det här programmet och diskutera de här sakerna, utan vi måste vara på plats någonstans. På plats i landskapet.
Och då kom man på att vi ska ha särskilt utvalda områden där vi ska lära oss mer om den här utmaningen. Och de ska vi kalla för biosfärområden. Och de ska nomineras av regeringar världen över och de ska utses av UNESCO. Och det gjorde man. Och faktum är att de första biosfärområdena bildades nästan som en förhandling mellan USA och dåvarande Sovjetunionen. Kalla kriget pågick. Och man behövde någon gemensam nämnare att prata om mellan de här två stormakterna tillbaka början på 70-talet. USA spände sina muskler och såg genast en möjlighet att aha, vi kan konvertera våra nationalparker till biosfärområden. Då får de en UNESCO-utnämning som blir jättebra. Och så bildade de 12-13 stycken. Sovjetunionen ville inte vara sämre. Aha, sa de. Vi vill också ha biosfärområden. Och så bildade de lika många som USA plus en. Sen började det här resan då. I programmet så att det biosfärområden sen har bildats på många platser i hela världen. Så programmet har sitt ursprung här i biologisk mångfald och i förlust av biologisk mångfald. Men någonting som jag tycker är så attraktivt med det här programmet, det är att det utvecklas för att möta nya globala utmaningar kontinuerligt. Så att jag har liksom inte fastnat här och bara funderar på de här grejerna. Utan 1995 så uppgraderades programmet till att inkludera hållbar samhällsutveckling. Det här var, symbolen här är ju ekologisk, social och ekonomisk hållbar utveckling. Var ni med på den symboliken? Det här var ju då efter den stora konferensen i Rio 1992 som handlar om hållbar utveckling. Så biosfärområdena då ska också vara modellområden för hållbar samhällsutveckling. Där den ekologiska dimensionen finns med såklart. Så har man jobbat på så där och sen hände nya saker i världen runt om. Globala angelägenheter som vi som människor också behöver fundera på och tänka. Vad kan vi göra för att hjälpa till här? En sån sak är klimatförändringar. Såklart. Vi känner till idag att vi som människor påverkar jordens klimat. Och vi behöver göra någonting för att minska de effekterna. En annan intressant hållbarhetsuppgift kan vi säga. Får den här bilden symbolisera. Och det är en stor stad. Och det här är urbanisering. Så biosfärområdena ska också jobba med urbana frågor. Idag bor det ju faktiskt fler människor i stora städer än vad det gör på landsbygden. Och det är en hållbarhetsfråga. Är det smart? Är det bra? Vad kan vi göra? Vad kan vi inte göra? Så biosfärområden finns också i urbana områden. Och också det här biet här som pollinerar den här blomman får symbolisera det som vi kallar för ekosystemtjänster. Är ni bekanta med det begreppet? Nej, inte så mycket. Bra. Ekosystemtjänster är ju de här gratisnyttorna som vi får ifrån ekosystemen. Som vi bygger våra samhällen och utvecklar vår välfärd omkring. Ett sådant exempel är pollinering. Den här biet gör ju en gratis tjänst egentligen som pollinerar en viss växt som sen gör att det blir en viss frukt eller bär som vi sen använder i vår ekonomi för att vi förädlar och säljer en marmelad kanske. Så det biet gör en ekosystemtjänst. Och vi kan använda dem i vår samhällsutveckling på ett smart sätt. Annat exempel är översvämningsrisk. Eliminering, alltså att minska risken för översvämningar. Det kan vi ta hjälp av ekosystemen att göra. Vi kan tänka när vi planerar på ett sådant sätt att vi kan plantera växter med särskilda rötter som gör att vattnet fördröjer sig kvar längre i marken. Som sedan gör att det inte blir lika häftiga översvämningar på sina platser. Många sådana här funktioner försörjer ju vår planet oss med. Och vi kan använda det i vår hållbara utveckling. Och den allra senaste då är FNs globala mål för hållbar utveckling. För 2 år sedan är det nu, så antog FN 17 mål för hållbar utveckling.
som handlar om mänsklig välfärd, om planetens välstånd och om hållbara ekonomier. Allt det här handlar biosfärprogrammet om. Men syftet med programmet kan man säga är att uppnå ett långsiktigt hållbart brukande av biosfärens resurser. Biosfären, det är ju allt liv på jorden, allt som lever. Och förbättra relationen mellan människa och natur från lokal till global nivå. Nu är det väldigt abstrakt vad ni är med. Nu är det teoretiskt här. Men faktum är att programmet har de här geografiska områdena, biosfärområdena. Och hur gör man lokalt för att detta ska funka? Biosfärområdena har vissa kriterier då. Dels så ska det vara områden i landskapet som är värdefulla. Det kan vara att det är någon form av landskapsutnämning i området. Det kan vara ett naturreservat, ett kulturreservat. Det kan vara skyddat område på något sätt. Riksintresse kanske. Är det värdefullt? Värdefullt för vem? För energiförsörjning eller för människor? Eller för friluftsliv? Eller för produktion av mat? Det kan vara värdefullt ur många olika aspekter. Det ska också etablera lokal samverkan för hållbarhetsfrågor. Biosfärområdet ska vara ett forum för att prata hållbarhetsutmaningar och hitta sätt att lösa dem på. Bland många intressenter. Det ska finnas en drivande organisation i området som har som uppgift här, jag skriver BUS, men det är lite för att jag ska komma ihåg och nämna det. Där uppgiften är att arbeta med bevara utveckling och ha en stödjande funktion. Och det ska finnas en utvecklingsstrategi och en lokal roll då för att underlätta forskning och bidra till utbildningsinsatser. Nej. Biosfärområdena utvecklas utifrån den lokala platsen. Och beroende på hur det ser ut på den platsen så kan biosfärområdena ha olika typer av organisationsform. Flera av våra biosfärområden i Sverige är ideella föreningar. Några är kommuner, delar av kommuner. Och så finns det något område som är en allians av flera organisationer som har liksom skapat en grupp. Mm. Det är viktigt. Biosfärområdena drivs av ett väldigt, väldigt starkt underifrån perspektiv. Det handlar om medskapande processer. Det tillför inga restriktioner. Det är alltså inget laginstrument. Utan det är ett landskap, en geografi där man jobbar för att öka fokus på hållbarhet. Runt om i världen då, nämnde jag, ni kommer ihåg där USA och Ryssland, Sovjetunionen var det då. Ja. Idag finns det 672 biosfärområden i 120 länder. Någonstans 15-20 områden utnämns varje år av en global styrelse inom UNESCO. Och alla de här områdena är då nominerade av regeringar och de är modellområden för hållbar samhällsutveckling. Det innebär att i det här nätverket, för det bildar ju ett globalt nätverk, så finns det väldigt mycket erfarenheter och lärdomar som man delar med sig av både inom nätverket och utanför nätverket. Men det finns på väldigt många platser. Jag tror nog att många av er har varit och besökt ett biosfärområde kanske utan att veta om det. Det finns väldigt många i Spanien till exempel. Alla Kanarieöarna är biosfärområde, Menorca biosfärområde och en hel del i Tyskland och Frankrike också. Så jag vill berätta, ge några exempel här innan jag går in på de nationella perspektiven och kanske framförallt de lokala perspektiven här i Skaraborg. Så tänkte jag berätta om några kollegor som jag har runt om i världen som arbetar med biosfärområden. Och vad man kan göra med detta. Det här, är någon som känner igen sig?
Nej, det är jättesvårt. Det här är Wales. Och det är ett biosfärområde som heter Dyfi som ligger i Wales. Här var man ett biosfärområde väldigt tidigt. Och sen så hade man varit ett tag och sen blev det lite tyst. Och biosfärområden handlar om lokala processer och samskapande. Och den processen stagnerade lite granna. Så till slut så en dag så sa man, nej, nu får vi ta tag i det här. Ska vi vara ett biosfärområde ska vi funka riktigt bra. Vi ska liksom leda till förändringsprocesser i hållbarhet. Hur ska vi göra? Vad ska vi göra? Ingen ville egentligen engagera sig och ingen ville egentligen vara med och tänkte, den där gamla UNESCO-utnämningen, den är inget att ha. Den kan vi ge tillbaka. Men det var några som drev på frågan ändå att det skulle nog vara ett väldigt bra verktyg för oss här lokalt att jobba med hållbarhetsfrågor. Då behövde man hitta en gemensam nämnare för människorna i den här bygden. Vad var den gemensamma nämnaren, tro? Språket. Här är det i Wales finns det ett språk som är kopplad mycket till hur landskapet brukas. Ord i, vad heter det, walesiska eller welsh? Vad sa du? Welsh heter det på engelska. I alla fall. Men de har sitt eget språk, alltså en kultur som finns här. Och i det språket så är det många ord som är specifika för just brukandet av landskapet. Ord på verktyg, ord på metoder. Allt det här försvann, den kunskapen, när språket också försvann. Så då sa man, det är språket. Vi måste enas kring det här språket. Hålla liv i det och också i hur vi brukar vårt landskap. Och det gjorde de och det är där området funkar utifrån de premisserna idag väldigt bra. Här är det en kille som är en liten markägare i ett biosfärområde i Mexiko. Det heter Sierra Gorda. Och det är en väldigt fattig region i Mexiko som är väldigt påverkad faktiskt av klimatförändringar. Mycket torka, mycket störtregn som påverkar den lokala ekonomin såklart. Många väldigt små markägare. Många som äger lite skog, 1 hektar ungefär. Var äger de skog? Den lokala befolkningen har ska vi säga en koppling till skogen. De hämtar mycket medicinalväxter i skogen. De har en nästan spirituell relation till skogen. Att det bor förfäder kvar och ja, lite så åt det hållet. Så skogen är väldigt mycket det här områdets identitet. När de lokala markägarna präglas så hårt av klimatförändringar. De kan inte sälja sina grödor på samma sätt, så de får inte lika stora skördar. Då börjar de fundera på att avverka sin skog. Och det börjar de göra då. Först så märktes det inte så mycket, för eftersom det är kanske 1000 markägare som äger 1 hektar var. Så blir det lite sådär att man inte märker det riktigt. Men när många har gjort det, då märktes det väldigt mycket. För när störtregnen kom så fanns det ingen skog som fångade upp regnvattnet och fördröjde det i markerna. Utan det blev störtfloder och det blev jordskred och det blev annat. Och det här tänkte de att det här är ju en hållbarhetsutmaning. Det här måste vi göra någonting åt. Okej, vad behöver vi göra? Vad kommer det sig att markägarna säljer av sin skog så helt plötsligt? Ja, det var ju ekonomiska anledningar då. De kom på en modell där de säljer, istället för att sälja virket så att säga, alltså resursen i skogen, så började de sälja utsläppsrätter. Ni vet sådana koldioxidkvoter heter det va? Så att markägarna fick pengar för att ha kvar skogen istället. För att företag i andra delar av världen kunde investera i det området för att de skulle ha skogen kvar. Och då blev det en annan typ av inkomst till de lokala markägarna som gör att de behåller skogen. De har kvar sin identitet, sin koppling, starka koppling till det skogliga här. Ett område som ofta lyfts som exempel i världen faktiskt
för att vara ett modellområde för hållbar utveckling. Det sista exemplet då, här längst ner. Nu reser vi till Kanada. Och det här är ett område som ligger i Quebec. Det är det här röda området som är biosfärområdet. Det är ofantligt stort. Faktum är att det är det enda biosfärområdet som man kan identifiera från rymden. Och det beror på den här, ser ni den här cirkeln här? Det är en sån krater från ett meteoritnedslag. Och den syns ifrån rymden, så då kan man se att här är det här biosfärområdet. Det här ligger ungefär 7-8 timmars bilresa norr om Montreal. Det här är ett område där det bor någonstans 30-40 000 människor. Det är ett område där man har olika slag av urfolk på platsen i kombination med, ska vi kalla dem nyinflyttade kanadensarna då, eller de som kom för några hundra år sedan. Det är ett område där unga flyttar ut ifrån för att skaffa sig en utbildning. Och som de säger, att de unga kommer inte tillbaka. Och det här var ett problem, tyckte de, för att om vi ska ha ett fokus på hållbar samhällsutveckling så handlar det också om unga generationer och deras roll i framtiden. Vi behöver skaffa utbildningstillfällen här. Så att de öppnade ett online-universitet. Så att unga på orten får universitetsutbildning via föreläsningar i Montreal med flera universitet. Och det har också varit väldigt framgångsrikt. Ser ni de olika, att det kan vara väldigt många olika perspektiv? Ser ni att gemensamt för dem alla ändå att de lokala boende på orten engagerar sig i någonting som stärker deras framtid? Det är det gemensamma. Viktigt att landskapet fanns kvar och brukades, språken identitetsskapande, skogen likaså, och här att det finns utbildning och även arbetstillfällen för unga. Så här brett kan man jobba i biosfärprogrammet. Så det har rört sig en bit ifrån det här bevara biologisk mångfald till att hitta sätt att investera i sin egen framtid. All right, nog om det globala. Tiden, Anders, skulle jag sluta, Anders? Ja. Jag har många stories. Ja, men då så. I Sverige har vi då 5 biosfärområden. De är alla relativt unga. Som ni förstår så är det här långsiktiga processer som man jobbar med i biosfärområdena, och därför kan jag säga att de är väldigt unga. Det allra äldsta biosfärområdet vi har är 12 år gammalt, och det är ett väldigt ungt biosfärområde. Det är knappt tonåringen. Det är Kristianstad vattenrike. Har ni varit där? Ni har hört talas om det? Mm. Väldigt framgångsrikt exempel där biosfärorganisationen är en del av Kristianstads kommun faktiskt. Och det här området, det bildades utifrån att man har en stad då, Kristianstad, och så alldeles i närheten av staden så finns det en stor våtmark. Ett stort träsk, tyckte man. Har ni varit i Kristianstad? Den här jättestora ytan med översvämningsmarker, för Kristianstad ligger ju faktiskt under havs, alltså lägre än havsytan, havsnivån. Så det är ju en invallad stad som gjordes för jättelänge sedan. Men det leder ju också till att man får såna översvämningsmarker då. Och de här var lite bekymmersamma, kan man säga, ur en samhällsplaneringsperspektiv. Alltså, vad ska vi göra med de här? Det var några som tyckte att ja, men vi fyller upp den här marken liksom, med en massa grejer. Och så bygger vi på det här. Hus och grejer. Ja, var det någon annan som sa, men kan vi inte använda det här på något annat sätt? Det är ju ändå stadsnära. Så Kristianstad vattenrike har gått igenom en 20-årig resa innan de blev biosfärområde. Där de har gjort en synvända. De har vänt
människors uppfattning om det här träsket då, våtmarken, från ett vattensjukt område till ett vattenrikt område, därav namnet Vattenriket. Det är en enorm tillgång för de som bor i Kristianstad idag, då det finns strövområden och långa vandringsleder. Det bidrar till folkhälsa. Det finns också informationsplatser, pedagogiska ställen där naturskolor kan vara ute med sina elever och lära dem saker. Idag är nog det här vattenriket, träsket och våtmarken en av Kristianstads största tillgångar. 2005 fick de utnämningen då, så att de är 12 år. Det andra biosfärområdet i Sverige som bildades, det var Vänerskärgården med Kinnekulle 2010. Det är här i norra Skaraborg. Det förenar tre kommuner, Mariestad, Götene och Lidköping. Det här är tre kommuner som inte tidigare egentligen har samarbetat i något projekt eller sådär, utan men de blev nyfikna på att bilda ett biosfärområde och såg att det här kan vara värdefullt för oss på den här platsen. Så man började sin förstudie 2005 och fick utnämningen 2010. Jag ska prata mer om det om en stund. 2011, då var det full rush i biosfärprogrammet. Då bildades två nya biosfärområden. Det ena var Blekinge arkipelag, också tre kommuner, Karlskrona, Karlshamn och Ronneby. Och älvlandskapet Nedre Dalälven. Här tror jag det är 9 kommuner i detta område, det är ett väldigt stort område. I Blekinge arkipelag så kan man säga att biosfärområdet identitet formas utifrån de utmaningarna man har. En sån utmaning är att öarna i skärgården avfolkas. Hus säljs som sommarhus till internationella köpare. Och de fastboende säljer till en bra peng helt enkelt och flyttar därifrån. Det här händer på många platser i Sverige, men hur det påverkar det lokala samhället för att man tappar service i området. Båtarna går inte längre, affären läggs ner, skolan kanske läggs ner. Och det blir svårare och svårare att vara fastboende på de här öarna. Ska man jobba för att fortsätta att ha fastboende på öarna? Eller ska man jobba för att utveckla en besöksnäring kanske istället? Eller ska vi stärka yrkesfisket kring kulturen där? Det här är frågor som biosfärområdet arbetar med mycket. I älvlandskapet Nedre Dalälven, här har vi en väldigt intressant hållbarhetsutmaning. Har ni varit i detta området någon av er? I Gysinge till exempel. Det här är ett område faktiskt som är världens mest myggtäta område. Det är sant. De får världsrekord i det. Det är 30 000 myggor per kubikmeter när det är som värst. 30 000 myggor per... Alltså, det blir liksom, man kan ta med sked nästan. Man får köra med vindrutetorkarna bara. Det här ekologiska då, fenomenet är skapat av människan. Det här ekologiska fenomenet beror på att man dämmer upp Dalälven för att få energi, vattenkraft. Så vattnet flödar ut över såna här stora översvämningsytor och precis just där så trivs den myggan väldigt bra. Och då blir det såna här jättestora populationsökningar under vissa perioder på sommaren. En hållbarhetsutmaning. Hur kan vi göra? Hur kan vi tänka? Så biosfärområdet jobbar mycket med att hitta lösningar på det där. En lösning som verkar fungera då, förutom att spruta bekämpningsmedel på myggorna,
det är att låta kor gå och beta på de här våtmarkerna då, på de ängarna som översvämmas. För det visar sig att korna faktiskt trampar sönder väldigt mycket av de här mygglarverna. Så bara genom att låta kor beta så har de fått faktiskt en minskad effekt på myggpopulationen. Vilket är intressant. All right. Sista biosfärområdet som vi har, eller yngsta biosfärområdet som vi har idag just nu är Östra Vätterbranterna. Här. Ett område som sträcker sig från Huskvarna till och med Gränna och en liten bit upp. 2012 bildades de. Och är vårt yngsta biosfärområde. Det är över två kommuner än så länge med i det arbetet. Och det här området är det området som har en slags koalition av organisationer som ingår i arbetet. Så det är Skogsstyrelsen, Södra Skogsägarna, WWF, LRF, kommun, länsstyrelse och säkert någon mer som jag glömde nu i farten. Men det är centrala organisationer, markägare och naturskyddsföreningar, intresseorganisationer som har samlats kring en utmaning att försöka skapa goda förutsättningar för biologisk mångfald samtidigt som man skapar goda förutsättningar för de areella näringarna. Alla de här områdena är väldigt mycket underifrån drivna, underifrån sprungna. Det är ingenting som kommer uppifrån och ner. De här fem områdena täcker ungefär 1 miljon hektar av Sveriges yta. 2,25% någonting. Och det bor ungefär 300-310 000 människor i de här områdena. Man ska jobba med hållbar utveckling, man ska jobba med medskapande och delaktighet i processer. Så kan man tänka att lyckas man nå de där 300 000 människorna så kan man ha en ganska stor effekt. Två områden kandiderar. Det ena är Voxnadalen här kring Hälsingebygden, Hälsingegårdarna. Och det andra är Vindelälven Jotatacka som är ett område som spänner ifrån, inkluderar Umeå stad och ända till norska gränsen. Här har vi, man ska prata intressekonflikter, så är ju det här området jättespännande. Här är det fem samebyar som är delaktiga och medskapare i bildandet av biosfärområdet. Tillsammans med kommuner, skogsbolag, energibolag och andra universitet. Den resan ska bli spännande att följa. De siktar på en utnämning 2019. Får vi se hur det går. Sommaren är med på det. Ja, fem samebyar är aktiva där uppe och det är ju, alltså man kan tänka så här. Biosfärområden bildas på en plats där man liksom gör en beskrivning av vad man har och vad man är i området då. Så det är en landskapsbeskrivning men det är också en beskrivning av vad man är, alltså vilka som är aktiva i landskapet. Och alla måste vara med i den här processen. Man kan inte bortse ifrån någon eller så. Så det är väldigt viktigt. Några frågor? Ytterligare? Finns det någon statistik eller någonting på hur pass engagerade folk i allmänhet är i de här områdena? Hur pass mycket engagemang är det? Eller är det någonting som bara sägs? Jag föreställer mig att det är en liten andel människor som aktivt stöder det. Och sen så pratar de om kommuner. Hur pass mycket är kommunerna involverade i det här arbetet ihop med civilbefolkningen och civilsamhället? Första frågan här då, alltså hur pass engagerade är människorna på platsen, uppfattar jag den som. Det varierar givetvis mellan de olika biosfärområdena. Alla biosfärområdena är relativt unga och jag tror det tar tid att väcka engagemanget.
Det tror jag. Jag kan inte säga något antal eller så där, men att det finns ett intresse för det. Sen så är det, utmaningen är väl att visa egentligen hur man kan engagera sig. Så biosfärområden till exempel, några av dem gör aktiviteter för skolan. Och då når man väldigt många människor. Man når alla barnen och man når alla föräldrarna. Så till exempel i detta biosfärområdet så är det 40 skolor som eller det är fler nu i och för sig. Förra året var det 40 skolor som engagerar sig i en hållbarhetsaktivitet som görs här. Och det blir väldigt många barn. Över 1000 barn var det engagerade förra året. Och sen går ju då information också hem till föräldrarna. Men visst, ingen statistik på mätare där. Vi vet att här i Kristianstad så har antalet människor som använder våtmarksområdet för rekreation till exempel har ju ökat något enormt. De kanske inte är engagerade i utvecklingen av biosfärområdet och hållbarhetsfrågorna, men de får ju en bonus av att det är biosfärområde. Kollision med näringslivet då? Kollision? Ja. Jag kan tänka mig Vindelälven nog till exempel. Det måste finnas annat än Vindelälven och vatten. Det måste finnas annat som kan stöta för det här. Mm. Biosfärområdena är ju arenor för processer för att öka hållbarhet. Så att biosfärområdena i sig själva egentligen tar inte ställning för eller emot någonting. Om vi tänker Vindelälven, där är det ju stora skogsbolag. Det är stora intressen för energi, energifrågor. Såsom vindkraftintressen, såsom ja, det är egentligen Vindelälven, det är väl främst vindkraft. Det finns också intresse från gruvnäringen där. Biosfärområdet, och det kan man tycka kan vara positivt och negativt. Men biosfärområdet sätter ju inte stopp för någonting. Man tar inte ställning för det mot vindkraft. Utan däremot så är man arenan kring vilket man för dialogen. Vad är hållbar energiförsörjning i det här landskapet? Är det vindkraft? Är det sol? Vad är det för någonting? Och så får man då gemensamt komma fram till en bild av vart man ska. Konflikter med näringslivet har inte jag sett. Jag har förnuka röster. Nej. Men jag kan tänka mig att det är så. Att det kan finnas. Men du kommer upp i Norrland och ska ta ner skogen. De lever ju på det där uppe. Ja. Det är det här som är hållbarhetsutmaningen. Alltså hur ska vi bruka resurser? Vi, jag tänker alla då, resurser. Vi använder ju resurserna själva som individer. Skog till exempel, papper, annat. Och det är den dialogen som är biosfärområdets centrala funktion. Vart vill vi de närmsta 10 åren? Biosfärområdena tenderar ju att skapa möjligheter för näringslivet. Vi kan prata om till exempel, vad ska jag ta? Jag kan ta Kristianstad vattenrike här. Med de här våtmarkerna då, de var ju beroende av bete. I liksom strandzonen, och det var positivt för den biologiska mångfalden. Men betet i strandzonen är ingen bra, inte det bästa materialet för kossan att äta helt enkelt. Så att de fick väl lägre ekonomisk effekt av det betet än om de hade varit på rikare marker. Biosfärområdet hjälpte till att etablera ett varumärke för naturbeteskött som gjorde att det istället blev högre kilopris på köttet till exempel. Så att man jobbar med näringsliv, man jobbar med näringslivsutveckling. Ett annat exempel på just näringslivet kan jag ta från Vänerskärgården med Kinnekulle. Ni känner till Spikens fiskeläge. Mm. Här är det ett antal yrkesfiskare som är verksamma. Deras största, en väldigt stor del av deras årsinkomst kommer från Siklöjan. Varför det då?
För den där lilla fisken tar de och så klämmer de ut löjrommen ur. Och den löjrommen är riktigt god och den säljer man till högt pris. Man fiskar under 3-4-5 veckors tid, november, december, månadsskiftet där. Klämmer ut löjrommen och säljer den. Det är ju bra. Men vad gör man med den där lilla fisken då? Som är kvar. För några år sedan så gjorde man ingenting just då med fisken. Utan yrkesfiskarna åkte ut och fiskade upp 200-300 ton siklöja. Liten fisk så här. Ur sjön från spiken. Klämde den på löjrom. Sålde den bra. Men sen spenderar man tid och kraft och energi och pengar på att faktiskt kasta tillbaka, alltså dumpa fisken tillbaka i sjön. Den är ju jättedöd och i två bitar och sådär. Det är inte så att man räddar inga djur här då. Men då kan man ju undra, yrkesfiske är också näringsliv. Varför gör man så då? Och de tyckte inte heller själva att det kändes bra. Då hade biosfärområdet här en möjlighet att finansiera lite innovationspengar kan man säga. Och finansiera olika projekt som handlar om just förädling inom yrkesfisket. Och med hjälp av att koppla in olika organisationer som jobbar med just förädling och teknikutveckling så kunde man visa att de kan faktiskt framställa 4 produkter till av varje individuella fisk. Så de kan ta löjrommen. De kan sälja den, fortsätta sälja den. Men de kan använda fisken 4 gånger. Och då potentiellt få 4 gånger så mycket ekonomi är det då. Tänker jag. Inte 4 gånger så mycket, men mycket mer. Istället för att dumpa tillbaka den i sjön. Så att vad biosfärområdet gjorde då. Man pratar om att stötta näringslivsutveckling. Det var i det fallet helt enkelt att vara en arena för dialog, fundera kring vad är problematiken, vad är hållbarhetsutmaningen. Det känns inte bra att slänga tillbaka fisken i sjön. Så, nej, det är okej, ni kan ju tjäna pengar på den igen och igen och igen. Så koppla in kunskap. Yrkesfiskarna har ju sin platsbaserade lokala kunskap såklart. Det, ingen kan sjön bättre än dem. Ingen vet bättre när och var fisken kommer. Men de behövde stöd i produktutveckling och förädlingskedjorna. Och det kunde biosfärområdet koppla in för att få då fler ekonomiska möjligheter kring en enskild resurs. Så det är ett exempel på hur man jobbar med näringsliv för att få en mer hållbar samhällsutveckling. Vad blev det av fisken? Vad blev det av fisken? Ja, de har, det är ju affärshemligheter. Nej, just nu är det flera stycken faktiskt utav yrkesfiskarna som kör den till en typ benmjölsfabrik. De behöver investera i viss teknikutrustning. Men vi har visat att det går att framställa ur den här fiskens siklöjan är väldigt hög på protein. Så man kan framställa 2 olika produkter ur proteinet. Det ena är ett kosttillskott och det andra är omega-3-fettsyran helt enkelt. Och det andra är emulgeringsmedel. Om man lyckas framställa det emulgeringsmedlet så innebär det att man kan utesluta äggvita i olika livsmedel som ska ha förtjockningsmedel helt enkelt. Vilket är positivt då om man vill undvika att hamna i sådana äggallergifall. Så skulle det här fiskproteinen kunna ersätta äggvitan. Vi visade också att, nu ska vi se om man kommer ihåg, omega-3, fettsyran och proteinet och emulgeringsmedlet. Och sen det sista då, när man liksom har löst upp fisken flera gånger så kan man pressa ihop den till en pellet som man sen kan sälja som kräftagn. Var det sista. Så att man kan liksom förlänga de här kedjorna av förädling på många sätt. Och det är ju ett sätt att skapa mer hållbara ekonomier på platsen utifrån ett hållbart nyttjande av resursen. Tänker vi. Ja. Så vi ser så jag hamnar just det. Jag ville säga någonting om det här innan jag går in ytterligare lite längre
in i vad Vänerskärgården och Kinnekulle har gjort specifikt. Några exempel därifrån ska jag nämna. Men jag ville stanna en stund kring den här bilden. Det här är FNs globala mål för hållbar utveckling som antogs då för 2 år sedan. Och de arrangerade på ett sätt där man kan säga att det är 17 mål. Och här är de målen som har att göra med planetens resurser på något sätt. Alltså fisk och trä och biomassa och annat. Det här är målen som handlar om de samhälleliga sociala funktionerna. Att vi ska minska barnadödlighet och vi ska motarbeta svält och annat. Och det här är de målen som har att göra med de ekonomiska hållbara utvecklingen. Vi ser att biosfärområdena har en jätteviktig roll. Liksom flera andra landskapsinitiativ. Men att jobba med och förena det här. Så biosfärområdenas största roll är egentligen arbetssättet hur man jobbar. Hela världen har enats om att det här måste vi göra. Och biosfärområdena visar hur man kan göra det. Och de visar att vi kan jobba med målen på ett integrerat sätt. Så att på något sätt inom ramen för vad planeten försörjer oss med behöver vi skapa mänsklig välfärd och hållbara ekonomier. Och biosfärområdena visar hur vi kan göra det. Till exempel med det här Siklöjö-projektet. Eller exemplet. Och det bygger på partnerskap. Alla måste vara med. Måste ha liksom många aktörer med i dialogen så att man får en ökad förståelse för varandras intressen. Och hur man kan skapa vinna-vinna-vinna situationer utifrån det. Är det några undringar nu? Så, det här området då. Det är långa processer detta och det är långa processer som handlar om lärande. När man bildar biosfärområdet så sa man, okej, det här är våran geografi. Det här är inget område som följer någon sån här naturlig naturgeografisk avgränsning alls egentligen. Utan den bygger på att 3 kommuner ville samarbeta i detta. Så att det är egentligen inte hela kommunerna men stora delar av kommunen. Och här finns det ju då alla samhällena, städerna inkluderade. Infrastruktur, E20, Kinnekullebanan. Här finns det sjön som är gemensam enande faktor. Det finns olika typer av brukande, skogsbruk, jordbruk, yrkesfiske. Friluftslivet, här finns ju allt, eller hur? Här finns ju allt. Och då är frågan, okej, det här har vi. Det här är vi, men vart ska vi? När man bildade det här biosfärområdet så funderade man mycket på, okej, om vi nu ska vara ett modellområde för hållbar samhällsutveckling, hur ska vi fungera då egentligen? Det enda som fanns tidigare var Kristianstad vattenrike. Och där är det liksom en kommunal del av den kommunala verksamheten som driver området. Så hur ska vi driva det här biosfärområdet? När man bildade biosfärområdet så sa man att det viktiga för oss är att vem som helst kan vara med i det här arbetet. På tal om förankring och så. Vem som helst ska kunna vara med och bidra i detta. Vem som helst ska kunna engagera sig på ett demokratiskt sätt. Och då bildade man en ideell förening. Och den här föreningen har ett kontor med ett litet kansli. Det är 1,5 person som jobbar där idag. Som driver utvecklingen av biosfärområdet. Då. Föreningen funkar som en ideell förening. De har en styrelse med 9 ledamöter. Kommunerna, 3 kommuner har 3 ledamöter och Länsstyrelsen har 1 ledamot, men 5 av de 9 är icke-offentlig sektor. Det var också väldigt, väldigt viktigt när man bildar biosfärområdet att det här är viktigt att det är en arena för medskapande och inte att det är en starkt driven offentlig verksamhet.
Och organisationens roll då, det är att vi kallar det för att impa. Biosfärområdet tillför en funktion i det här området som behövs, som förenar olika intressen. Och biosfärområdets roll, det är att impa, att inspirera, mäkla, processleda och vara en arena. Det är det som är rollen. Så att det inte att tala om att det här är rätt eller fel eller så ska vi göra, utan det handlar om att hålla en dialog kring hållbarhetsfrågor. Och det handlar om att förstå varför vi har en utmaning och hur vi kan lösa den och med vad. Så det är en organisationsform. Några lokala exempel. Jag vet, en timme är lång tid och det närmar sig. Det är en kvart kvar. Det här är min näst sista slide. Då ska vi se. Bildandet av biosfärområdet var en process med medskapande. Vem som helst kunde vara med. När vi skulle skriva den här ansökan till UNESCO så var det viktigt att de som finns på den här platsen också får vara med i det arbetet. Hembygdsföreningar var en målgrupp för oss i det arbetet. Väldigt viktigt att ha en dialog kring vad är det här för område, vad ser ni för kvaliteter i landskapet, hur vill ni att det ska utvecklas? Så vi hade en grupp, med tre grupper faktiskt, då, en i varje kommun, med människor och organisationer som bidrog på olika sätt till biosfärområdets identitet och utveckling. Så det var väldigt mycket underifrån perspektiv i det här biosfärområdet. Vi jobbade, vi säger jag, för jag jobbade med det då, blev ett pilotområde för implementering av, eller att genomföra landskapskonventionen. Tror vi var det mellan 2013 och 2014 eller något sånt där. Och då gjorde vi olika typer av medborgardialog kan man säga. Här är ett exempel på det. Här är Lidköpings, ska utveckla ett nytt bostadsområde i staden, heter Hamnstaden. Där man ska bygga nya, ett nytt bostadsområde, nya hus och nya funktioner där. Då kan man tänka, tänkte vi då, att okej, hur får man till liksom någon medborgardialog kring det där? Ja, det var väl sådär, jo, men vi har planer här och sådär, men det var inte riktigt klart hur de ville, Lidköpings kommun då, ville få in medborgarnas syn på det här nya området. Och då sa biosfärområdet, då kan vi kanske hjälpa till lite. För vi hade de här pengarna och vi liksom stoppade in det här som en aktivitet i vårt ELC-projekt. Då gjorde vi så att vi hade en student som åkte till Lidköping. Där han var på plats i några dagar och pratade med 100 personer om Hamnstaden, det nya bostadsområdet. Och sen så gav han dem en engångskamera. Och så sa han, kan du gå omkring här i staden i Lidköping och ta kort på sånt som du tycker om, som du vill liksom förmedla. Att det här är vad jag kan gärna se i Hamnstaden. Vad är det för världen helt enkelt? Han gjorde det med 100 personer. Han fick väldigt högt faktiskt 80... Jag kommer inte ihåg om det var 86 eller 87 kameror tillbaka. Han riskade lite där och tänkte, oj, jag har köpt alla de här ingångskamerorna. Idag skulle man kunna gjort det på Instagram och Snapchat och allt vad det heter, social media. Men han körde, han framkallade bilderna och fick massor med bilder. Utifrån de här bilderna så såg ju han flera gemensamheter. Alltså vad människor hade fångat, vad de tyckte var värden för dem i ett nytt bostadsområde. Symbolik.
En sån symbolik var konst och blommor, tyckte man om. Det var väldigt många bilder på broar. Broar, kan det vara någonting som överbrygger någonting? Vet inte. Det var också många bilder som var kaféer och torg, mötesplatser. Och det var också många bilder som var på gång- och cykelvägar. Och med sån här motortrafikförbjuden skylt. Det signalerar ganska mycket av vad Lidköpingsborna tyckte och tänkte skulle få plats i den nya hamnstaden. Hur den skulle utformas. Så, vi förmedlar det här till kommunen såklart. Och på platsen, på den fysiska platsen där hamnstaden utvecklas, så gjorde kommunen en utställning med de här bilderna. Och det här är ett område som, där det var många som rastade hundar och sådär. Så det var väldigt många personer som gick omkring och såg den här utställningen. Jag tror det var 5 eller 6 sådana här skärmar med olika bilder. Vi informerade om projektet och om slutsatserna då. Vad de där 100 personerna tyckte var värdefullt i stadslandskapet i Lidköping. Så det är ett exempel. Vad ska jag ta mer? Får hålla lite koll på tiden, känner jag. Ja, 10 minuter. Ett annat exempel, återigen, om man kopplar till fisken som resurs. När man funderar, när man liksom är i det här området, är det någon som är förresten från Lidköping, Götene eller Mariestad? Götene. Götene. Okej. Okay. Tryggt. Mariestadbo. Ja. När man är i det här området då, jag själv bor ju i Mariestad, så är det väldigt svårt att faktiskt köpa fisk ifrån Vänern om man inte känner någon yrkesfiskare eller om man inte åker till Spiken på sommaren och kan köpa det. Det var en fiskaffär och det säljs lite grann numera i lokala Coop till exempel och så. Men för ett tag sedan så var det väldigt, väldigt svårt att köpa Vänerfisk i det området. Vad berodde det på då? Jo, för yrkesfiskarna tog upp fisken och sen så körde de till Göteborg och så sålde de det på fiskauktionen i Göteborg. Och hemskt mycket fisk hamnade i Frankrike och såldes där till bra pris. Men då kan man fundera på också då, Vänern som resurs, som landskap och som kulturbärare i detta området. Jag tror att en väldigt naturlig väg, liksom sätt att förhålla sig till Vänern som resurs, det är ju att faktiskt göra det via mat och att äta fisken. Om det är svårt, jag som då bodde i lägenhet och kände ingen yrkesfiskare, liksom vart kan jag köpa den? Fortsatte och köpte då norsk fjordlax. Gav mig ingen identitet eller koppling till Vänern såklart. Så ett projekt drog igång. Hushållningssällskapet projektledde det här projektet, men de fick finansiering från biosfärområdet. Som handlade om att få in mera Vänerfisk i den offentliga måltiden. I skolmatsalen helt enkelt. Hur kan vi få till det? Det var många resor och många lärdomar, men att Källby gård skola i Götene tog sig an det här projektet då och gick med på att koka, laga fisk, ha fisk på menyn, fisk från Vänern på menyn en dag i veckan under ett helt års tid. Och använda det som också som ett tillfälle att informera barnen om fisken, om sjön, om hållbarhetsfrågor, miljöfrågor och annat. Och här faktiskt på plats så är det Vänmuseet som har anatomilektion här för skolbarnen på plats på Spiken. Skolbarnen fick träffa yrkesfiskarna och sådär. Så att på något sätt öka kopplingen och samhörigheten till yrkesfisket och till Vänerfisken. Barnen tyckte det här var kanske lite konstigt i början att få konstiga fiskar och det var lite ben i och sådär. Men i och med att de var på Spiken och träffade yrkesfiskarna och lärde känna det här yrket, så sa de i slutet av projektet att ja, det var ju så att fisken kanske hade lite mer ben i sig än vanligt, men jag tyckte ändå att det var gott att äta, för det kändes gott i magen att veta vart den här fisken kom ifrån. Det var sånt som barnen själva sa. I projektet så var det också en insats för att
arbeta med föräldrarna kring Vänerfisken. Så att de föräldrarna till skolbarnen fick matlagningskurser av kändiskock för att också kunna använda och tillaga Vänerfisken hemma till barnen. Så på något sätt så stimulerar ju det här en starkare identitet till området, landskapet och resurserna hos de som bor här. Det är ett exempel till. Avsluta med några lärdomar, tänkte jag, kring detta. Är det några frågor? Kostnaderna här. Kommunerna som delar på dem eller skjuter UNESCO till de pengar? Organisationen för Vänerskärgården Mersin i Kulle har ett verksamhetsbidrag som gör det möjligt för ungefär 1,2 personer att arbeta med de här frågorna. Den finansieras till 60% av kommunerna, 40% av Naturvårdsverket. Genom att det är en projektinriktad organisation så visar Vänerskärgården att de växlar upp de pengarna, kommunernas insats, mellan 6-7 gånger varje år under den här perioden. Och då är det genom olika EU-medel har det varit främst. Men också en del privata stiftelser har det varit. Ja. Var det fler frågor? Nej. Så några lärdomar då kring det här arbetet. Och man behöver inte bara prata om biosfärområden, för det här är ju en arbetsmetod, ett sätt att jobba, en approach som man kan använda på många olika platser. Och jag är säker på att det sker också på många olika platser. Så det kanske inte i sig är unikt för biosfärområden. Men vad vi märker är ju att det är en ovanlig roll, helt klart. Det är inte en allmänt vedertaget arbetssätt. Det är ganska svårkommunicerad, för att komma tillbaka till det här med förankringen och så. Alltså, det är inte jättelätt att få förståelse för vad biosfärområdet egentligen genererar. Man måste gå ner och vara väldigt konkret, och då blir man specifik kring en viss sakfråga. Och hållbar utveckling handlar ju om väldigt många sakfrågor. Så då får man börja berätta en massa historier på många olika exempel, helt enkelt. En lärdom är att framgångsfaktorn i det här då, det är ju att lyckas med att skapa en samsyn kring vart vi ska. Det är det hela handlar om. Inte om du får och jag får och vem får, men vart ska vi? Och vad har jag för roll och vad har ni för roll? Och hur kan ni bidra till att vi kommer dit? Nyckeln är att skapa samsyn kring vart vi ska. En annan lärdom är att det är oerhört viktigt att eftersom det är en projektinriktad organisation, så är det väldigt viktigt att se alltså det längre målet. Så att man inte bara jobbar i projektet som kanske är 1 eller 2 år, utan att man försöker få se att det blir bestående förändringsprocesser i befintliga strukturer. Så som fysisk planering till exempel. Och tidigt i processen så har vi sett att det där är väldigt svårt att åstadkomma, men ju längre du arbetar med nätverken och med människorna och organisationerna, så blir det lättare att åstadkomma de här förändringarna, bestående förändringarna. Det här som Kristianstad Vattenrike har gjort, att göra en synvända helt enkelt, långsiktiga processer. Och att det här UNESCO-uppdraget vi har, att vara ett modellområde för hållbar samhällsutveckling, det är ett väldigt stort uppdrag. Det är ett väldigt stort uppdrag. Man får inte bli förlorad i det, men att om man ska lyckas med det, så är engagemang A och O. Det är det viktigaste, att få till ett engagemang. Ser vi för övrigt, på tal om engagemang, det här är en kvinna som heter Birgitta, och hon är ambassadör för biosfärområdet. Det innebär att hon brinner extra för området och för hållbarhetsfrågorna. Och hon har sett sin roll i biosfärområdet att utbilda miniambassadörer. Så det är det hon gör här. Så hon möter förskoleklasser helt frivilligt, volontärt.
Och prata med dem om området, om hållbarhetsfrågor, om vatten till exempel och vart vi får det ifrån och hur det transporteras i ekosystemen och vart det kommer ut och sådär. Hon är en person som har väldigt stort engagemang för detta. Så hon varje år utbildar nya miniambassadörer. Så slutligen, jag har nog sagt det här tror jag nu massor med gånger. Men biosfärområden då utgör arenor för samverkan, kopplar ihop aktörer vertikalt och horisontellt, integrerar de FNs globala hållbarhetsmål på ett sätt att jobba med dem, inte individuellt utan på ett tvärsektoriellt sätt, att utifrån planetens gränser skapa en mänsklig välfärd och hållbara ekonomier. De bidrar till att upprätthålla ekosystemen och stärka de där tjänsterna som jag pratade om som vi får. Hur skapar vi en starkare planet? Och de främjar lärande om hållbar utveckling. Kollektivt. Jag brukar säga att biosfärområdena leder till ett kollektivt ökat kunskapskapital. Alltså i de där dialogforumerna så förstår man varandra och varandras intressen och varför man tycker och agerar som man gör. Och när man pratar mer och mer om det där så kan man också komma vidare i processerna som ibland kan vara intressekonflikter. Ja. Anders. Du kanske vill komplettera med någonting. Du känner ju initiativet väl. Egentligen inte, men en bergsö betyder mappen. Det betyder att det bara kan vara vid svärsområden där det finns människor. Man kan inte göra ett biosfärsområde utan att det finns människor. Nej. Och det är ju tack. Tack. Och det tycker jag är spännande i sig. Men har ni inga frågor nu? Eller har ni några frågor? Eller vilka frågor har ni? Jag kan fråga så här då. I de här fem områdena så har de här projekten fasats ut. Hur drivs det vidare? Är det tillräckligt engagemang för att det ska bestå och föra ut budskapet till befolkningen i området? Vi behöver ständigt arbeta med engagemanget. Att det är ingenting som vi stannar med någonstans, utan alla områdena i Sverige jobbar mycket med att skapa engagemang för frågorna. En kort fråga bara, om man då skulle önska att vi fick ett område till i Sverige, alltså hur gör man processen för att kunna skapa ett sånt? Det är ju ett flerårigt projekt naturligtvis. Det är det, och de initiativen föds ju underifrån, alltså verkligen på gräsrotsnivå. Du träffar ju gräsfröna nu. Ja, precis. Man behöver ju vara på en plats och känna ett engagemang för att vilja driva en sån här process. Och sen så behöver man ju hitta andra som vill göra det också. Tillräckligt många för att man ska kunna inleda en förstudie. Det pågår två förstudier just nu. Utöver de där kandidaterna som jag visade då, Voxnadalen och Vindelälven, så är det två förstudier som pågår. Och de springer ur ett lokalt initiativ och sen så har två olika kommuner tagit på sig att driva frågan. Det ena är Vomsjösänkan, det är i Skåne vid Sjöbo, och det andra är Motala. Så att processen ofta är ganska lång innan uppstart faktiskt. Väcka intresset och undersöka om man har förutsättningarna. Hur skiljer sig det här initiativet från de modellområdena som redan finns? För i Sverige vill vi ha en karta på olika typer av utmaningar som biosfärområdena svarar på. Så det är inte likadana områden, utan man har olika fokus i dem. Det är också en del av den första processen att försöka hitta någonting som ingen annan gör. Du menar vår särart? Och vi är ju särarter, ja. Givetvis. Identiteten.
Sen kan man också utveckla såna här processer ändå och vara med och lära och bidra till biosfärnätverket ändå utan att vara ett biosfärområde också om man vill gå den vägen. Det som du är inne på där, eller det som du säger, att man, de här, när man pratar om de här, det finns ju redan lokala utvecklingsgrupper i vissa områden, och så finns det som Monica ska säga några ord om sen på slutet, de här heritage communities som man har i, när man pratar om farokonventionen. Monica nämnde någonting om det sen i slutet. Men alla, nästan alla sådana här processer sätter igång någonstans där man sluter sig samman. Man har en tanke och en idé om att man vill förändra någonting. Och det var ju som vi pratade om förra gången. Hembygdsrörelsen med hur många hundratusen är ni? 400 000 människor. Ni är ju en sån maktfaktor och det är ju ni som kan sätta igång sådana här saker. Det gäller bara att formera en idé och ha en tanke om vad man vill göra. Och sen sätta igång och göra det. Man skulle kunna dra igång biosfärsområden, men även andra typer av sånt här utvecklingsarbete som drar åt ett sånt håll som ni önskar. För det är ju det som är möjligheten. Och det är ju hela landskapskonventionens idé också. Att de tankar och idéer som ni har kan ni också föra fram. Och det finns liksom modeller för det. För nu har vi hört hur Riksantikvarieämbetet tänkte när vi hade det första gången. Och alla var inte överförtjusta över det. Men det var ju en presentation av regelsystemet, och sen bröt Mikael Lehors ner det lite grann på hembygdsrörelsen, och nu har ni sett ett exempel på hur man kan arbeta, och sen nästa gång så kommer ju Magnus Ljung och ska berätta hur man från föreningslivet har arbetat och knyta ihop säcken lite grann nu när vi har haft alla de här tre olika ingångarna, kan man väl säga. Och det handlar ju väldigt mycket om lokala initiativ. Det gör det ju hela tiden i allting som vi vill förändra. Och samma sak är det här. Det handlar om lokala initiativ. Börja driva några frågor som ni tycker är angelägna. Har ni några mer frågor? Det finns utrymme för det. En fråga är ju då i de här biosfärområdena. Hur har det då utvecklats med kommunikationen mellan civilsamhället och de offentliga, alltså länsstyrelse och så vidare? Det är ju inte alldeles uppenbart att länsstyrelserna tar sådär speciellt bra hänsyn till civilbefolkningen och så vidare. Har det förbättrats i de här områdena? Återigen, jag använder exempel Kristianstad vattenrike. De har en samrådsgrupp som träffas 3 gånger om året. Har faktiskt träffats nu, jag tror det var 50 gånger, om det var 60 gånger under 20 års tid. Och där är många intressen representerade. Länsstyrelsen är ju en, och markägarföreningar, men också då ideella sektorn och hembygdsrörelsen är en del av det. Hela idén med den här samrådsgruppen är att lyfta då en hållbarhetsutmaning i området och sen diskutera hur vi gör. Och då går det ju, så där går ju informationen väldigt bra, både in och ut ifrån både alla, liksom både länsstyrelsen och hembygdsrörelsen till exempel då, men även alla andra. Så den gruppen visar sig ha lett till en ökad förståelse och en ökad kunskap i området om varför man kan agera på olika sätt och vart man ska. Men det ser lite olika ut i de olika områdena, definitivt. Det gör det. Några områden är mer fokuserade mot näringslivet till exempel och jobbar mycket med det och inte så mycket med invånare eller sån kommunikation. Man använder såklart Facebook och sånt, men att man jobbar inte för att vara den här länken emellan då offentlig sektor och ideell sektor. Så det är lite olika hur man designar arbetet. En kort fråga bara. Biosfärområden, om man slår det på googla på det, får jag fram svaret då? Eller är det, hur lätt är det att få fram, vad har man kommit fram till? Det har ju gått då från, det har pågått i många år, och det som är skojigt är ju vilken erfarenhet
kan vi som ligger och simmar utanför. Det gäller ju egentligen att få likartade processer. Mm. Att skapa sånt här är väl naturligtvis kanske inte realistiskt. Men att kunna få kunskap. Mm. Och är det lättillgänglig kunskap? Har du något ställe där vi kan gå botanisera? Ja. Precis som du säger, det är ju olika då, va? Och vi kanske är intresserade av ett område och vill lära oss hur fick de ordning där. Biosfärområdena har ju hemsidor. Och där man ofta listar projektrapporter och annat. Och där är det ofta lärdomar med i. Eftersom alla områdena driver många projekt och har gjort under många år. Då blir det väl tyvärr då att botanisera bland de där projekten och projektrapporterna. Vi har en samlad sida för biosfärprogrammet. Det är biosfärområde.se, fast utan prickar på A och O. Där vi försöker att förmedla lite grann, men det är ändå de individuella biosfärområdena som har den mesta informationen kring sina processer. Då fick jag mikrofonen. Hallå? Hörs jag? Ja, ursäkta. Ja. Jo, vad jag tänkte, alltså det här med biosfär låter ju väldigt komplicerat och stort och mycket förstudier och liknande. Alltså jag tänker lite grann mer att kunna använda sig utav sättet att jobba. Mm. Att det var det som var det intressanta. Mm. För vi då som kommer från Bohuslän så känns det ju som att när du säger det att det ska vara ny typ utav liksom, jag säger så, utgångspunkt och problematik och mål. Så blir det ju ingen chans med det eftersom Blekinge har ungefär samma problem som själva kusten i Bohuslän. Så det är kanske mer att försöka få med sig, som sagt var, arbetssättet, processen och klara av att jobba långsiktigt. Mm. För det är ju det som i såna här, när man ska ha med sig mycket folk och mycket intressen, så går det ju ofta i stå ganska snart därför att det är så olika intressen. Mm. Det finns två rapporter som kan vara intressanta som jag kommer att tänka på nu. Det ena är en rapport som gjordes för tror jag 3 år sedan som beskriver de här 5 biosfärområdenas bildningsprocesser. Och de är ju såklart unika för varje område, men där står det beskrivet hur man helt enkelt har gått tillväga och hur man har skapat engagemang och annat för en biosfärprocess. Det är den ena. Den andra är alldeles ny. Rapporten är på engelska, men det finns en sammanfattning på svenska. Och den har att göra med biosfärområdenas roll till Agenda 2030, de här hållbarhetsmålen. Den beskriver också den beskriver ett projekt i varje biosfärområde. Och hur man har jobbat där för att egentligen bidra till hållbarhetsmålen då. Men att där är också processerna ganska väl beskrivna kring ett specifikt projekt då. Projektet Lövsuccé till exempel, Östra Vätterbranterna är ett exempel. Hur man har lyckats att kombinera då framgång för biologisk mångfald med skogsproduktionen helt enkelt. Det är en sån där andaktig tystnad. Är det ingen mer som vill säga någonting? Ja, jag vet. Det är det som gör att han är stora handikapp. Nej. Men om ni inte har mera frågor just nu till Johanna så finns det ju möjlighet att diskutera det i dels i de grupparbetena som vi ska göra nu. Och sen så ska vi ha en liten avrundande diskussion på slutet. Så om ni kommer på någonting fram tills dess så står det er fritt att ställa frågor då. Just nu tänkte jag faktiskt först tacka Johanna med en bok. Tack så mycket. Tack ska du ha.